Jag fick Snapchat från Jennifer i New York. Mm. Så här, för jag var vaken sent på natten och så sitter jag på toa. Hon bara, här sitter jag och Charlotte. Så de sitter och vinkar till mig så här, för de sitter på hennes balkong. Så då ska jag bara säga tillbaka. Så jag bara, och här sitter jag på toaletten. Så filmar jag ner så här och bara upp igen. Typ så här roligt att jag sitter på toaletten. Så skickar jag iväg det. Så tar det en minut så får jag från Benjamin. Mamma! Nej, nej, du har lagt ut den till din alla. Din film ligger på hela My Story. Och jag bara... Oh. Hej, hej tillbaka. Här sitter jag på toa. Så då var jag snabbt skickat en ny där bara, hela hoppsan, det var inte meningen. Den filmen var inte riktigt menad till alla här, utan bara till Jennifer. Ja, jag kan bjuda.